bara för att de sitter isolerade också så måste vi ta hand om den personen. Det handlar inte bara om att de har gjort någonting dåligt och sen isolerade och sen bryr sig inte. Nej, det är ett pågående jobb hela tiden. Så att tanken är hela tiden, vi vill inte att de ska vara isolerade så pass länge så att vi försöker hitta hela tiden vägar ut tillbaka. Och då, kanske en ny avdelning eller tillbaka till en avdelning beroende på vad som har hänt. Allt handlar om också hur stor incidenten har varit. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.